Hej, vem är du? Var kommer du ifrån? Hej, jag heter Bianca Anna-Cox. Jag är fotograf och filmare och har sedan de 7 senaste åren varit helt inriktad på mat. Mat är min stora passion i livet. Och nu har jag börjat jobba på byrån Hill. Och där har jag ansvar för deras nya foto- och filmstudio. Så spännande! Vad vill ni göra för Matverk 2017? För Matverk 2017 vill vi på Hill sponsra med en film. Så vi vill skapa möjlighet för vinnarproducenten att sprida en film om sin verksamhet. Det är ett oerhört mervärde att följa producenten och se var och hur produkterna skapas. Och vi vill tillsammans med vinnarproducenten skapa filmen som kan spridas i sociala medier till exempel. Varför vill ni göra det? Vi vill absolut sponsra filmen. Det är en fantastisk innovationstävling. Det är ju Sveriges största produktutvecklingstävling för mat. Såklart vill vi vara en del av det. Vi är ju matpassionerade hela bunten. Och väldigt passionerade i att hjälpa producenter att nå ut med sitt budskap och produkten. Vi på Gastronomiska Samtal vill ju tacka dig Bianca och Hill för att ni vill hjälpa våra vinnare ut på marknaden. Tack snälla ni. Tack själv.